kör vi. Vi går, kommer att hämta lite, eller vad heter det, ta en, välja map. Jag är ready. Men du får trycka en map här, vet jag. Vi tar Tangle, men jag, Google och Drive. Eller? Vänta, jag måste lämna här då. Escape bara. Aj, men ska vi se här. Och så väljer vi en karta här, vet du. Ja, jag måste göra igen. Ja, gick du ut alltihopa? Ja, jag måste ha gått ut där av misstag. 0620. Ska vi se här. Hallå, Kitte. Så. Nu är vi med här. Tjena. Tjena. Nu så. Nu så. Nu är det dox. Intrerar. Nu är det dox. Nu är det dox. Nu är det dox. Och inte sådär, vi lämnar inte varandra i sticket. Nej, och, det är ju du som kommer lämna mig i sticket. Var är det? Ja, där, uff. Okej. Ska vi se hur tar du upp grejer då? Jag har, visst, tagit, det? Jag har tagit en lampa. Och så vad behöver vi? Jag kan ta jag kan gå med den här ljudgrejen. Nej, den gjorde jag. Ta radio. Ja. Och vad är det? Ska jag ta den här filmkameran? Ja, ta filmkameran. Kan du filma lite? Hur plockar du ut den? Med E. Visst ja. Så är det något mer vi behöver? Jag vet faktiskt inte. Ta med radion. Vart är den då? Där. Kan jag ta med... Nej, vi kan bara ha två grejer var. Hur öppnar du då? Så. Lägga på den... Åh, herregud. Okej, Kitte. Rekordar automatiskt, tror du? Oj, jag måste ha en nyckel här. Ja, just ja. Ja. Jag kickar in då. Ja, för jag går här bakom dig. Jaha, du klickar med musknappen för att öppna dörrar och sånt. Ja. Okej, det är en toalett här. Ja. Frågan om denna filmar nu. Det har jag ingen aning. Jag tänker om den ska... Är det några spöken här? Kommer vi gå ut här och kolla? Ja. Oh. Ska vi... Vi kan ju tända. Varför ska du tända för? Nej, jag kan släcka. Jag tänker det är kanske lättare att se. Ja, har du tänt här? Ja. Ska jag dra igång ska jag dra igång radion eller? Ja, gör det. Jag tar upp kaffekoppen. Men vi släcker här. Jag har på den här Geist Field Meter Model 100X. Jag vet inte vad den gör. Ja. Vi kanske borde tända. För då kanske vi märker om han drar strömmen och sånt. Tänker jag. Ytterdörren öppen. Ja, låt den vara öppen. Oh, du skrämde mig. Jag har hittat ett kök. Ja, sugen på lite käk eller? Jag har ju inte tagit disk. Jag har ju den här. Jag har ju... Jag har ju den här värmekameran en gång här. Eller så, lyser ju grönt med videokamera. Ja. Jag ser direkt om någonting kommer att promenera här. Jag kollar lådorna här, vet du. Ja. Jag tar kniven här alltså. Nej, det kunde jag inte. Nej. Jag tänkte ha skeden här, det gick inte heller. Jag ser inget på mina mätare att det ska vara något spöke här.
Nej, inte jag heller. Jag har igång den så kanske vi hör någon. Krille! Kom ner i källaren! Nej. Har vi någon källare? Ja, det här. Höger. Hur visste du det? Ja, det har jag sett. Den är ju kyligt mörk. Ja, den är riktigt... Ja, är riktigt mörk. Men vad gör man då? Gör nå. Jag tror man ska försöka få någonting på film och sånt. Okej. Ska vi se. Evidence. Okej, då ringer man in här vad man har fått då. EMF har jag ju. Och du har ju sån här radio. Mm. Ghostwriting. Vi måste kolla temperaturen med, vet du. Har du en sån apparat? Ja, jag har igång den här. Ja, grymt. Vi fortsätter la in här. Det är garage. Det är en bil. Ja, det är nice. En bil, ja. Det har inte kommit någonting på mina mätare eller någonting. Men jag tror vi ska tända upp lite. Jaha. Häng med mig. Okej. Okay. Lämna in till mig. Fläkten gick igång. Ha? Nej, den var igång hela tiden. Nej, klockan har inte tickat här inne innan. Du kommer ut igen. Försök inte. Ha det gött. Ska vi hänga här? Ja, här står vi. Ja, ja. Hallå du. Tju, kom. Vi försöker tända. Va? Var det du som lät så? Nej. Hör du också det? Ja, något gnissel. Ja, ja. Den dörren är inte helt stängd. Gå in där. Jag filmar. Hallå? Ja, här inne. Tju. Har vi inte ens svart? Hej. Fan vad du tänder överallt. Ja men det, vi tänder upp. Vi har sett att det kan släckas. Du vänta här. Jag hade andedräkt här. Tror jag. Kanske jag inte hade. Jo. Det kommer en sån kyla här. Då är det spöke. Typ din så här. Ja jag tror det. Här är det kallt. Ja. Men jag måste ha en sån så vi mäter temperaturen. Ja, har du inte det? Nej. Mm. Hallå? Är det någon här? Spöke! Jag går och hämtar en sån temperaturmätare. Ja, jag går med dig. Det kan... behöver du inte vara orolig för. Akta dig! Stänger av den då, men då byter jag ficklampan. Ja. Hur slänger jag ficklampan då? Du går hit mot väggen här för mig, alltså E. Så, la jag den där. Här har jag en temperaturfräs. Ja. Vi går in där igen då. Detta, den där är också en sån här. Men du... om du lägger kameran inne i vardagsrummet så kan vi kanske se den härifrån. Tror du det? Jag tror det. Kom, vi går in och gör det. Jag går runt med en kaffekopp i handen. Hur slängde du den?
Jag tryckte bara E på... Varför har du en kaffekopp? Jag snodde han där inne på bordet. Jaha. Ja, men vi går in igen då. Ha dörren öppen så vi slipper... Så vi inte blir instängda här. Så vi kan löpa, menar du? Ja. Nu går vi in och testar temperaturen här. Hej! Det blinkar i lamporna. Ja, det gör det verkligen. Temperaturen är... Det är därför vi ska... Oh! Det var rök där vid dig. Va? Ja, det var rök vid dig. Var det du som öppnade dörren? Nej, jag har inte öppnat någon dörr. Den öppnar så sig själv, Pelle! Jag tog två steg bakåt, det kan jag lova dig. Det är en spuke! Spuke! Jag hoppas. Och nu ryker det här. Ja, vi chillar här en stund då. Så jag ska se om det blir freezing temperatures. Ja. För då har vi evidence. Ja, det är bra att ha igång den. Nu kommer det rök. Hej, hej! Vad fan händer? Hej! Hej! Nej, vart ska du? Vart är du? Stå still! Hej, vi är inlåsta. Vi måste få igång strömmen igen. Vart är du? Vart är du? Jag är här ute, jag har gått ut. Vart ja, du kom? Tju. Oh. Vad hände egentligen? Hörde du det ljudet? Ja, det var någon tant som gnällde. Ja, han stängde in oss. Oh ja. Men då har vi freezing temperatures. Oh. Ska vi se om de... Så rör det Gitte. Åh, oh, herregud. Hej, hej. Det är någonting där. Gud. In. Fuck det här. Shit, jag sulade headsetet i skärmen. Oh. Jag måste ha mig tröjan. Hör du mig? Det? Vad som hände? Någonting som ryckte tag i mig, hoppade fram i kameran. Gjorde du det? Ja, jag oh, vad rädd jag blev. Åh, oh, herregud. Vad var det för någon då? Jag vet inte. Jag blundar och kastar headsetet. Åh, oh, vad rädd jag blev. Ja, ja. Men... Här, tar du den och filmar här lite? Ja, ja. Lägg upp den där. Jag klickar ju på E här, men det händer ju ingenting. F, när du klickar där på brädet. Så. Den här ska jag ha nu istället. Okej. Okay. The dog maker. Ska vi se. Jag ska ha med penna och papper där. Den får vi lägga fram. Lägger vi den på bordet. Så jag ska se hur man droppar grejer. Jag vill inte ha den här kaffekoppen. Ja, kan inte stå här. Här, här står det. Låt en medlem av ditt team bevittna spökhändelse. Det har vi gjort. Det har vi gjort. Ta ett fotografi av spöket. Men vi har ingen kamera. Jo, jag har rörelse. Jag har en videokamera. Ja, men jag vet inte om man tar kort. Men nej, han hoppar ju fram i kameran nu för mig. Men jag vet inte, jag har ryckt det till som en jäkla gnu. Men hur öppnar du kameran då? Den öppnas när du kommer ut sen. Va? Men kolla här. Upptäck ett spökligt. En spöklig närvaro med en rörelsesensor. Har vi rörelsesensor? Motion. Nej, det har vi inte. Vi har inte köpt någonting. Det är denna, va? Nej. Jo. Nej. Gasfil. Meter. Jo, sensor. Jo, det är det. Ja, men ta den. Sådär. Då. Så kan du slänga din kaffekopp. Vad gör du? Vi får ta på den. Du får böja dig ner.
Vad ful du är. Oj, det måste vi ta en ny snus på. Alltså. Ja, jag med. Alltså. Jag är jättesvettig, Alex. Det var inte nice att se det där. Titta. Och sen, du var ju ute redan. Jag stod och skakade i handen. Jag visste inte var jag var. Kolla här. Så här såg du ut. Och så försökte du ta den. Och så gjorde du så. Tog den och så tittade du upp. Men kolla här nu. Va? Ta ett fotografi. Ja, det gör du med den där. Jag tänker att jag lägger den här inne. Jag tror inte det går. Ja, kolla här nu. Va? Jag ser ingenting, så du får öppna. Klicka på högerknappen med så du får grön skärm. Ja, det gjorde jag. Vart är dörren då? Den är här. Det bara går rakt in, det öppet. Jaha, man kan se via videon där. Hallå? Jag tror... Pröva att gå fram till lampan och tryck på den. Annars får vi gå ner och slå på huvudströmmen igen. Oj, jadra. Jag såg inne i ditt huvud. Vänta, stå still. Åh! Jäkla käkben då! Men Kitte, det här är ju inte gött. Klicka på en tändknapp en gång. Jag ser inte ens en tändknapp. Den är fram till vänster. Men du kan kolla igenom kameran. I det gröna. Nej, den funkar inte. Du går ner, jag väntar här. Nej, någon kastar en burk. Hörde du inte det? Jo, gå ner för trappan. Ja, vadå, längst ner. Du går ner för trappan. Gå själv ner för trappan. Vi går ju bägge två, ditt flöt. Vadå, du går ner för trappan? Ja, du är den enda som ser. Ja, här. Varsågod, ta den. Nej, jag har redan gått med den där. Det är din tur nu. Nej, du gick när det var ljust. Gå nu. Jag hänger med dig. Ja, var med hela tiden nu då. Ja, jag är ju bakom dig. Ner. Vart sätter vi igång det då? Längst in, höger in där. Så. Så, nu är det igång. Nu, japp. Ta och tänd nu då. Vart är du? Jag är ute. Du är ditt svin. Kom och möt mig. Nu. Kom och möt mig. Nu. Var är du? Jag är ju här nere. Jävla apa. Jag ska lägga... Åh, herregud. Jag är helt svettig. Jaha, det gick ju inte så bra. Vänta. Nej, där måste du bära med dig. Nej, man ska kunna placera den. Vänta, jag måste kolla i options här lite. Controls Special T kanske. För där måste du ha igång när man ser spöket, vet du. Ja, men jag tror man kan göra det genom att inte göra så i alla fall. Jag är igång den här mätaren så jag ser om någonting kommer nära. Så du får ju gå först. Ja, men jag måste... För att få det på film. Jag måste få till hur jag placerar grejer. Drop item. Men jag tror du ska hålla i den. Gjorde du någonting? Nej, det är spöket som gör någonting. Om jag gör så här då? Nej. Vi lägger skrivblocket här. Den håller på och låter överallt. Gå in mot
Hej. Ja, det kommer spela. Filma nu. Jag filmar för fullt. Jag är igång den. Mätaren som vi måste ha. Kommer det någonting på den då? Nej. Han är ju där! Vänster! Spring! Spring! Såg du den? Ja, ut! Ut! Mätaren slog i botten. Gjorde den det? Ja, den ja, studsade ut i haj. Kom ja, hit, då har vi EMF här. Varför blir inte den upptäcktspörkning närmare med rörelsesensor? Men vi var har ingen rörelsesensor. Nej, det där är en EMF. Det är plöt. Men vad gör du? vad är rörelsesensor då? Ja, men vi har ingen. Ja, men hur ska man komma vidare då? Fotografi. Ta kameran. Och så går du in där och så klickar jag här för att se om det funkar. Aha, titta på mig en gång. Du tror att jag är dum. På riktigt. Åh, herre. Nej, men grejen är, när du... Vi har evidens här. Vänta, hade du EMF på level 5? Gick är den här? Ja, gick den mätan hela vägen upp? Ja, ja, den studsade som satan. Då är det antingen en Jim, Shade, Oni eller The Twins. Mm-hmm. Och ska vi se... The Twins. These ghosts have been reported to mimic each other's actions. They alternate their attacks to confuse the prey. Okej. Nej, jag tror inte det är den. Vilka var de andra? Oni. Onis love to scare the victim as much as possible before attacking. They are often seen in their physical form guarding the place, their place of death. Okej. Okay. Oni kan det vara. Ska vi se Shade. Det är om vi får en ghostwriting. Jag har lagt ut penna och pappret där. Så vi får se om de har skrivit. Mm. Ska vi se. Ghost evidence. Jim. Vad är Jim för någonting? Inte en aning. Ska vi se. Jaha, gin kanske det står. Inte Jim. En gin. Nej. Jag tror med kameran. Du kan ju fota med kameran. Ultraviolett. Den ska jag ha. För där har vi en här. Men hur tar man kort med kameran? Nej, men det är bara en filmkamera. Vi får en annan kamera. Så nu ska vi kolla. Syns den i ultraviolett? Så är det en... Då är det en gin. Men är det en... Oni, så ska det vara den här dots. Har du den här som gör punkter? Den ja. Ja. Kan vi se den i den? Då är det en Oni. Okej. Okay. Och är det en The Twins så är det Spirit Box. Så det är den radion. Mm. Den här. Okej. Okay. Och ska vi se. Vad var det sista? Shade var det va? Mm. Och då är det ghostwriting. Så vi går in och ser om hon har skrivit på papper. Men kolla här. Vad betyder detta? Vilken? De här, vi måste ju klara av dem. Vi har klarat en. Ja, men vi har inte de grejerna. Så det går inte. Vi har varken kameran eller detecta ghost. Hon heter Becky Petit i alla fall. Men filmade du spöket när han kom fram? Det var inte det första jag tänkte på. Nej, för det, jag för mig att sätta att man gör det med denna. Ja,
ta med den då. Nu får du visa vägen eftersom du ser i mörkret. Vi måste ner och sätta på strömmen igen. Är den av? Ja, hon stängde ju av den. Men ser vi henne i ultraviolett nu så vet vi vad det är. Har hon skrivit på pappret så vet vi vad det är. Hör vi henne på radion här så vet vi vad det är. Ja, du lämnar inte mig nu. Nej, jag är inte som du. Men du lämnade mig sist i Nej, år. Det gjorde jag inte. Jag gick ner själv i källaren i mörkret och du var inte ens med. Så kassar du, gå in nu. Ja, kan du lova att du hänger med? Ja, hänger med. Har ditt ord på det? Ja. Gå in. Nej, det här är inte nice. Du går först. Nej, jag gick in först förra gången. Och gick ner i källaren själv för du lämnade mig. Ja, lova att hänga med. Ja. Okej. In nu, jag har ultraviolett här. Jag funderar på att stänga av ljudet på spelet. Nej, vadå, du kan inte backa in. Men du, gå först en gång. Nej, hej du. Jo, bara en meter, jag lovar dig, jag går. Den lyser upp mer än vad kameran gör. Nej, gå in nu och visa vägen. Nu är det din tur. Ingen fuleri nu då. Nej. Kör nu. Då stänger jag av direkt. Kör in. Höger. Vad gör du? Jag dubbelkollar så att du är med mig. Ja. Jo, du går ju att tända. Kom hit! Stanna! Ja, chilla. Stanna. Där kommer den. Krille! Öppna för helvete! Varför? Ditt as! Nej, du stänger in mig! Nej, det var hon som gjorde det! Jag lovar dig! Jag lovar dig! Det var inte jag! Du stängde in mig! Nej! Den där! Det kan jag såg röken komma mot mig, så jag vände mig om. För jag skulle vara man nog och filma. Vände mig om så är det stängt. Ja, och det var hon som stängde för hon suckade mig i örat. Jag tänkte, nu är det kört. Hon jag hörde ju såhär. Ja, hon är ju kyligt aggressiv. Ja. Har hon släckt allt igen? Jag vet inte. Men jag hon måste ha tänt när vi gick in. Jag är livrädd, Alex. Ja, men vi måste se om hon har skrivit någonting. Gå in med den lila. Daniel, går du först för få upp film. Jag lovar, jag ligger precis i nacken på dig. Nej du, jag vet vad din nacke är. Jag lovar, jag går precis på dig. Går du att tända? Filma. De har sänkt! Ja, öppna! Filma istället. Öppna! Akta dig! Nej! Nej! Det låter okej, vi får akta bak. Jag är död. Vad är det för äckligt? Krille. Kom hit. Kom hit! Jag blev så jävla rädd, Alex. Kom till ytterdörren. Inte, du är död. Kom och titta här på ytterdörren. Sitt inte i din lastbil. Kom här till ytterdörren. Du är död, jag går inte dit själv. Kom nu. Nej, det finns inte en chans att jag går in där själv. Nu inte en chans. Nej, det händer inte. Nej, hon kom ju och kröp alla fyra emot mig. Nej, inte mot dig. Hon tog mig. Jo, men hon klippte ju dig, men hon kröp ju där i hallen. Jag stod ju för fan och kollade. Ja, kom nu. Nej, jag går inte in själv. Det är ju inte en chans. Det är inte en chans i helvete att jag går in där, Alex. Det sista du ska göra, det är att gå in, hämta blocket med penna och papper. Och sen är vi klara. Nej. Vi måste se om hon har skrivit någonting. Nej, jag går inte. Det händer inte. Du måste se på det penna och pappret.
Kom nu. Alex, jag är rädd alltså. Jag ser ingenting, jag är rädd. Det här, jag kan inte göra det. Du kan. Jag tar av mig headsetet och blundar och så. Ja, hur ska jag kunna kommunicera med dig då? Nej, men då kommer hon, så kommer hon då. Nej, kom nu, så guidar jag dig. Ja, guida, jag vet ju vart blocket är. Jag vet ju exakt vart hon står. Hon står ju här inne och gömmer sig och väntar nej, på mig. Nej, för jag kan se henne. Ja. Ja, men helt plötsligt bara studsar hon upp från ingenstans. Nej. Kom här. Jag, så här. Jag står här och håller helt utkik. Lita på mig. Oh, hell no. Nej, Alex. Kom nu. Ja, men det är obehagligt. Jag blir rädd. Hon är inte ens. Förstår du inte? Jag är rädd. Jag klarar inte av sånt här för mitt hjärta och blodsockerfall. Blodsockerfall. Jag ska in, hämta blocket. Ja. Och ut. Sen gör jag ingenting mer. Kom nu. Vänta. Jag är inte där nu. Hallå, hör du mig? Ja, och nu så får du gå och tända lamporna. Där inne? Ja. Det aldrig, Alex. Jag skulle hämta blocket. Ja, men nu är det hur kollar det sista. Man? Det är det absolut sista nu. Nej, för att tända lamporna gör ju ingen skillnad. Jo, kom ner i källaren. Nej, jag är inte dum. Jag är med dig, hon var inte ens där. Jag ser om hon kommer och då säger jag till så kan du löpa ut. Ja, men när han löper 2 meter så börjar han flåsa så orkar han inte så dörrjävlen och så sitter jag där den jävla rävsakten. Nej. Jag är med dig. Snyggt. Höger, det är inget spöke här. Backtänder jag. Bakom dig, vänd dig om. Där har du elskåpet. Höger. Alltså helt bakom dig. Där, det är elskåpet. Så ja, nu kan du gå upp och tända. Har du dotsen? Vänta. Gör det. Kom nu. Ja, men jag måste hämta luft för helvete. Jag är livrädd. Ja, men du löste det snyggt. Aldrig. Hon släckte igen. Det finns inte en chans att jag går in. Inte en chans. Ta dem dotsen. Och så nej, går du nej. In. Det händer inte. Hon släckte ju direkt. Kom nu. Du ser ju, hon har ju släckt. Nej. Ja, men det är ju bara att tända igen. Du har ju lampan här. Hon är inte här. Jag ser ju om hon står här. In och tänd lampan. Nej! Jag har fucked, Alex. Nej, fuck det här. Det där jävla hej Krille.